Det här är en bild som genast kommer att sätta igång nostalgiska minnen hos någon som direkt ser att här sitter ingen mindre än en livslevande legend. En annan kanske tänker, åh nej, ännu ett reportage om en gammal gatumusiker. Har de inga nyheter att berätta om? En musikintresserad kanske istället blir glad och tycker att det svänger om gubben. Men det här är egentligen inte en historia som bara ska handla om gatumusik. Det är en berättelse om hur en enda person faktiskt kan komma att förändra samhället runt omkring sig. Ni har sett att det står folk ända upp i våra fönster. Så kunderna ser ju inte ens fönstren. De ser inte våra hattar. Den tilltalade musikern Donald Erik Partridge, 41 1027-9132, medborgare i Storbritannien, har den 19/3/1975 dömts för brott mot allmänna ordningsstadgan. Idag är det fritt för vem som helst som vill att spela på gator och torg nästan vilken tid som helst, så länge man inte är fler än tre eller använder förstärkare. Men så har det inte alltid varit. På 70-talet ansågs det som ett brott mot den allmänna ordningen om det inte skedde med religiöst eller politiskt budskap. Alla andra var skyldiga att söka tillstånd hos polisen. Ett tillstånd som de aldrig gav. Det var i den tiden som Don Partridge och några andra engelsmän kom till Stockholm. It wasn't allowed in Sweden, and that was some of the attraction, because it was a little bit dangerous. You went out on the street and you never knew whether you're going to end up in jail or paying a fine, and but it was great fun, and I think the Stockholm people seemed to like the danger of it too, because they knew it wasn't allowed, but they used to form great crowds, and sometimes they wouldn't let the police in, so they'd stop them coming in one side and we'd shoot out the other side. Don Partridge var dessutom redan känd för många. Han började en karriär redan i slutet av 60-talet, gav ut skivor och låg flera gånger på topplistorna i både England och Sverige. Men plötsligt så gav han upp sin skivkarriär och gick tillbaka till sina rötter i gatumusiken. And then I got fed up with everyone was trying to tell me what to do again, you see. So I went back to the streets. Was that a difficult decision? I mean, there was a lot of money and a lot of fame and stuff, I guess. Yeah, but I was always earning good money on the street. And what is sufficient, you know? I never felt I earned it when I was pop singing. I had to get rid of it quick before they took it away from me. Whereas on the streets, I feel I earn the money. It comes to me because people like what I do. Going back in history now. Well, yeah. These are old singles from 68 that I listened to when you were on the top. Berätta, vad har fått dig att stanna till här? Jo, ja, dels på 60-talet, 1968, så när jag var 10 år gammal så lyssnade jag på Don Partridge och köpte ett par singlar med honom då. Jag var med på 10 topp och han hoppade ju sen av den här kommersiella svängen och började spela ute på gatorna. Så var man idol för dig när du var 10? Ja, det kan man ju säga. Men för polisen blev gatumusiken i Stockholm snabbt ett irritationsmoment. Butiksägare som stördes anmälde brotten, men den allt större publiken hjälpte musikanterna. Ja, ingripandet kan man väl säga så att det är ett väldigt känsligt kapitel, för att polisen blir ju busen kan man säga direkt. Och det gör det att unga kollegor har mycket svårt för att jobba här nere. Folk buar åt dem och kallar dem för allt möjligt och så vidare. Men en dag, 1975, lyckades polisen till slut gripa Don Partridge. We were playing here and we saw the police coming and we zipped into this little coffee bar over here. And but they followed us in. They knew the trick by then and they nicked us, and they didn't take us to the station, just got a notice saying you are charged with holding concerts illegally on the street. Det såg mörkt ut för gatumusiken. Men så fick de Partridge plötsligt hjälp från ett oväntat håll. Det började med att min dåvarande chef
advokaten Bengt Cederqvist kom in till mitt rum. Jag var då en ganska ny i gamet. Och han berättade att han hade träffat Don Partridge i baren på Englandsbåten över från Göteborg. Och de hade diskuterat livsfrågor. Och så hade då Don Partridge blivit åtalad för att han hade spelat olovligen på gatorna. Och Bengt Cederqvist kom in till mig och sa att vad ska vi göra? Vad ska vi skicka honom till för någon advokat? För det här var inte vad vi sysslade med. Och då sa jag att det låter kul, jag kan ta det här. I tingsrätten dömdes han ändå och straffet blev hårt. Well, we got fined what was it? 80 dagsböter at 5 kronor a time, you see. It's a lot of money in those days. Yeah. But it got in the newspapers and they said, well, here's this guy, this other chap who'd bashed an old woman on the head and stolen her handbag. He got 60 dagsböter, and here we were playing music, not really hurting anybody. Men nu började opinionen mot förföljelsen av gatumusikanter ta fart. Och självaste landshövdingen Hjalmar Mehr tog i hemlighet kontakt med Partridge advokat. Han tyckte att Don Partridge borde få tillstånd att spela på gatan. Så blev jag uppringd av dåvarande landshövdingen Hjalmar Mehr. Som sa det att ja, jag ville bara säga det att det här beslutet tog länsstyrelsen under min semester. Och hade jag varit med så hade det inte blivit det här beslutet. Och jag vill bara tipsa om att om ni överklagar det här till regeringen så ska det här nog gå vägen. Stödet från Hjalmar Mehr gav advokaten vind i seglen och när brottmålet togs upp i hovrätten vann Don Partridge på en teknikalitet. Our argument was when we went to court that how could we be holding concerts? We hadn't supplied tickets, there was no posters. It was totally spontaneous. Tack vare Hjalmar Mehr fick nu också Don Partridge som första gatumusiker i Sverige tillstånd att spela på Sergels torg. Och nu började det hända saker. En centerpartistisk motion till riksdagen krävde att gatumusiken skulle släppas fri. Och när Centerpartiet tog makten 1976 skrev den nya statsministern Torbjörn Fälldin på en ny lagändring som kom att bli början till den fria gatumusiken. En ny lag togs i kraft i januari 1977. The newspapers came down to interview me because I had a name through the records, you see. They wanted me to be the rebel, but I wasn't a rebel. I didn't want it, the law to change, you see. Why was that? Well, we earned more money when we knew that as soon as it was made legal, everybody and his brother would be down here trying to make money, you see. So, and that would spoil it for us. Inadvertently, I was bound up in this. It was nothing, none of my doing. I never wanted it, but I think the Swedish people wanted it, so they decided that they were going to have street music because they liked it. Men Don Partridge har ändå fortsatt att komma till Stockholm för att spela. 30 år har hunnit gå sedan kriget om gatumusiken utbröt på grund av honom i Stockholm. Och även om han nu egentligen varit här mest för att ha semester, så spelar han ändå. Och varför inte? Han är ju trots allt, enligt honom själv, the intergalactic overlord of the wide open spaces. If you don't see me next spring, I'll be in Berlin. How long do you think you can go on playing? Till I drop. It keeps me fit. If you don't see me tonight, I'll be in London. I'll leave a name and address, any letter send there.